Hej Erika, en liten coaching video, det här är Pedro. Och jag tänkte visa dig det jag menar med att du råkar tjata på din häst. Särskilt när det handlar om longeringen. Och då tänker jag visa här med Pedro. Han är jättebra på att hålla sitt ansvar. Så det kommer att bli lite orättvist. Men jag tänkte, så får du både en syn på vad som är målet. Men du får också förklaring på vad det är du ska. För det är först och främst i cirkeln. Vi ska lära hästen olika ansvarsområden. Och kort förklarat, hans ansvar är håll gångart, håll riktning och position och håll uppmärksamhet. Och det ber vi han om då på en cirkel. Så till att börja med så ber vi han backa, som du gör jättefint. Även här kan du dock se om du kan jobba till att göra mindre och ändå få mera av hästen. Så nu tror jag du får gå lite på avstånd. Håller den gångart som vi pratade om. Och det kunde ju ha varit skritt. Det kan också vara trav som han har valt. Ja, men då är det alltså hästens ansvar att hålla den gångart. Så det som är mitt ansvar, det är att stå och vara oberoende och vara neutral här inne i mitten. Så jag håller inte i sticken, då kan jag nämligen inte tjata med den. Och jag står och slappnar av och är neutral i min energi. Och så låter jag liksom hästen gå runt om mig. Det är så jag visar han att just nu, då gör du det som du har blivit bett om. Nu håller han sitt ansvar. Det är att hålla gångarten som är trav, hålla riktningen som är vänstra, håll positionen som är det här avståndet. Och samtidigt så önskar vi att han ska hålla uppmärksamhet. Och det är uppmärksamhet på omgivningen, så till exempel hade vi ett hinder så skulle han se det. Men det är också att hålla uppmärksamhet på oss. Till exempel vill jag att han ska avsluta, så böjer jag mig ner, tittar på gruppen, vill han flytta den och komma in. Och då ska det helst inte behövs mer än det jag gjorde där för att få han till att flytta rumpan och sen komma in. Det ser vi ju när vi har uppmärksamheten och han håller den själv. Så jag visar det igen, bara fast åt andra hållet. Så till att börja med, visa tydligt. Tydligt, nu ska det hända något. Visa tydligt med ditt kroppsspråk. Så till att hästen är minimum på det här avståndet. Om han är som här, ja, men då säger vi, kan du först backa ut på lite avstånd. Och så visar jag tydligt i den vägen där. Om inte det fungerar, så kan jag lyfta motsats. Jag ser att jag hade riktigt bra. Om inte det fungerar kan jag slå i marken så här. Och säga, hej, kan du fortsätta gå ut? Så där. Och är det så att det inte skulle fungera, ja, så kommer den här gå närmare här. Då träffar man den. Men annars, när han går ut sådär, och det är hans ansvar att hålla gångar, hålla riktning och hålla uppmärksamhet. Det är mitt ansvar att stå neutral här i mitten. Det visar med min kropp och min energi, visar han att det är det här som gäller. Så lycka till och se fram emot nästa video.